3% av en vägsträcka är 60 meter, så ni kan göra på det här sättet. 3% motsvarar 6 meter. Det vill säga 1%. Om jag dividerar det med 3, så jag måste dividera det med 3. Så får jag 2 meter. Så frågan är, hur lång är hela vägsträckan? Så har jag 100% menade då. Men jag måste ha 2 meter, multiplicerar med 100, så får jag 200 meter. Det finns en annat sätt att räkna också naturligtvis. Till exempel, så är du hela tiden delen, dividerat med andelen i decimalform då. Så har vi delen är 6 meter dividerat med andelen som är 0,03. Så om vi 3% är 0,03. Hoppas att ni förstår det. 3% är samma sak som 3 hundradelar. Så har vi 0,03. Så om vi förlänger den här med 100. Med 100. Så har vi 600 dividerat med 3. Så får vi också 200 meter. En annan metod. Den andra metoden som många använder också. Så har vi 100% motsvarar x, det vet de inte. Och 3% motsvarar 6 meter. Så om man x dividerar med 6 är lika med 3 dividerar med 100. Alltså man dividerar den här, då måste man också dividera den. Och jag har gjort fel nu. Den här är fel. Det ska vara x dividerat med 6, det ska vara 100 dividerat med 3. X är hela, så det måste vara uppe också 100%. Så om jag multiplicerar båda led med 6, så har jag x är lika med 600 dividerat med 3. 600 dividerat med 3. Så får jag också 200, inte 300. 200 meter. Så tre sätt att räkna. Men jag hoppas att ni förstår en av dem.